Du har The Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dual Digga med extra med mig Figgen och ett nytt avsnitt från 90GQ. Här uppe i tornet och spanar ut lite. Jag tänkte idag blir det faktiskt ett mining-avsnitt. Sitta och lalla lite. Varför då? Jo, jag kan behöva lite diamanter. Jag har typ noll. Och det är dumt. Det är väldigt dumt. Jag måste ändå börja göra klart den här. Så att jag har lite dark oak som vi skulle kunna använda. Vad laggigt det var här. Det var ett hål, okej. Nej, men det blir lite mining idag. Och tänkte berätta lite om vad som händer lite så i framtiden. Det är nämligen så här att den 2 maj blir det. Då är det guldtuben, det har jag giddrat på om väldigt, väldigt länge. Och det kommer vara så, vet jag, att på Gröna Lund. Så jag spelar med Whippet häromdagen och så är Skansen. Men det är Gröna Lund. Så kommer det finnas en massa YouTubers den 2 maj. Om man vill träffa sådana. Inklusive mig och Akai. Och, jag vet inte om Dual The Gaming ska dit. Men 2 maj i alla fall på Gröna Lund. Så kommer det vara lite events och grejer. Så att har man vägarna förbi Stockholm eller rent utav bor där. Ja, då tycker jag man ska komma förbi och säga hej. Helt enkelt. Gud vad det ser ut här. Det är så ofärdigt. Usch vad det är ofärdigt. Jag blir alldeles ledsen i ögat. Men jag skulle kunna sätta ut såna här. För det har jag inte gjort här. Och det är dumt. Rätt ska vara rätt. Så, varsågod. Tack så mycket. Varför är det en oxis där? Det ska det inte vara. Nej. Det ska det inte vara. Så. Fint det blir. Sen kommer jag inte riktigt ihåg hur mycket jag räknar. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, men det var fint. 1, 2, 3, 4, 5. Och så var det dit. 2, 3, 4, 5. Och så var det där. 1, 2, 3, 4, 5. Och så var det där. 1, 2, 3, 4, 5. Och så där. 1, 2, 3, 4, 5. Där. Och 1, 2, 3, 4, 5. Och där. Och välkommen till Figgen räknar till 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6. Okej, där hade jag räknat fel. Jag vet inte varför jag byggt där. Men okej, det får bli så i alla fall. Det får bli så. Det var en konstruktör som var full eller något. När han gjorde det där. Det är inte mitt fel med andra ord. Så. Han kunde räkna till 6 nämligen. Det kan ju tydligen inte jag. Så att, därför blev det så där helt enkelt. Men som sagt då, Gröna Lund 2 maj, jag tror jag är från, kan det vara, 11-12 någon gång. Jag har ingen aning när det öppnar. Vi kommer vara där lite innan, men när det är öppet så kommer det vara. Det kommer nog vara lite paneler och fanträffar och grejer. Och det är inte bara Dual The Gaming utan massa från Splay. Och jag gissar att det kommer komma ut mer information om det här på typ Twitter och Facebook och sånt där. Så det kommer bli mysigt. Så det 2 maj då. Där hade vi trappor. Här nere har inte jag varit på riktigt länge och faktiskt börjat piffa upp. Vilket är lite dumt. Har jag? Ja, det hade jag. Det ska ju sitta facklor på allting här så att vi lyser upp ordentligt. Bort med det. Ta en sida i tag. Nej. Alltså trappor är min största fiende tror jag. Det är så otroligt förnedrande håller jag på att säga. Jobbigt. Där kan ju du sitta. Varför har jag inte byggt en gång över där? Det är ju oansvarigt. Det var den där fulla konstruktionen. Och så det där med trapporna. Fan. Men jag kanske ska sätta ut en trappa också. Nej men snälla. Måste jag stå precis under? Kan inte bara förstå hur jag tänker? Trapp, yay! Så. Nej, alltså. Figgen, du ser på att sitta ut trappor! Ja, tydligen. De gör ju inte riktigt vad jag vill. Är det en creeper som har sprängt så här eller något? Det ser ju inte bra ut. Har vi någon typ av undersight tar vi här och fuskar upp oss lite med. Eller fuskar upp och gör vi inte, men tjoff! Tack. Okej. Så. Trapp. Papp. Gud vad låg FPS det blev.
15 var det nere på där. Nu är han sån där dag igen. Så tyckte det hade varit så stabilt och skönt. Så i övrigt så kommer det komma upp en del GTA på kanalen. Jag hoppas att det är många som gillar det. Av den enkla anledningen att jag tycker det är skitkul. Så att ja, på lördag tror jag det blir. Lördag eftermiddag kväll någon gång. Så slänger jag ihop ett litet montage som jag ska klippa ihop här idag. Och då är DDG och Ippit med. Och det är egentligen lite delar då från DDGs avsnitt som de spelar in. Varför har jag Anna Nook här? Jag har ingen aning. Vilken, varför är du så arg? Ja, men ingenting går som jag vill just nu. Därför är jag så arg. Så. Trapp och trapp. Papp, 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 papp. Så. Så där. Okej, så behöver vi ha mer trappor. Men det struntar vi nu. Utan nu fortsätter vi neråt. Ett steg till. Titta, här har jag förberett. Lite kockprogramvarning på den. Tjoff. Nej, det går inte att sätta ut bröd och lysa med. Bara så ni vet. Det är sån här grej. Man kan, det kan vara så här. Är du nybörjare till Minecraft så kan det vara bra att veta att bröd, det användes inte för att lysa upp saker. Så att det är värt att tänka på. Mycket värt att tänka på. Så att, sitter ni där med en limpa och... nu ska vi se. En, två, tre va? En, två... Alltså ibland så blir jag helt så här knatig. Och tre. Det borde bli där. Det där ser lite lågt ut tycker jag. Där måste det bli va? Yes. Knasiga ögon. Sluta med där ögonen. Trött jag blir på er. Så. Jag vet inte om det är servern som mår dåligt eller om det är min dator som mår dåligt. För nu ligger det på 30 och sen bara brum, ner till 15. Jag måste ju skaffa Dark Oak. Det är ju så otroligt tydligt. Ja, men ska vi gå ner och mina lite? Nej, det ska vi inte alls. Vi ska gå upp och leta Dark Oak. Det är vad vi ska göra. Hade inte jag en stege här och det var den... Nej. Det känns som någon har varit här och pillat. Jag vet inte varför. Min gruva känns smutsig på något sätt. Tjoff. Och hopp. Ja. Du, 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 du. Vad är mer som kommer hända på kanalen då? Jo, jag ska testa ett spel som heter I Am Bread. Säkert många som har sett. Säkert ett PewDiePie-spel. Jag kollar inte på PewDiePie så jag vet inte, men jag skulle anta det. Man är en skiva bröd, helt enkelt. Så jag tänkte testa. Och sen så kommer det väl lite Gang Beasts med Akai. Och så kommer det UFO Figgen Smakar. Och det ska jag faktiskt idag spela in med UFO nya avsnitt. Och det är så att vi gör så att jag köper på mig massa godis. Så att jag köper allt godis så det är inte sponsrat så. Även om jag inte skulle säga nej till sponsring i ett sån grej. Så spelar vi in kanske en 5-6 avsnitt på raken. Det är därför vi har samma kläder till exempel och så vidare. Men det är nog den roligaste serien att spela in nu faktiskt. Speciellt eftersom det är en IRL-grej och skiljer sig lite från det andra som finns på kanalen liksom. Och det ska bli väldigt intressant avsnitt vi ska spela. Jag ska inte spoila vad som ska smakas. Men det jag har köpt på mig nu, det ligger i en liten låda precis bredvid mig här. Och ska med till UFO. Och jag tror det blir riktigt, riktigt kul faktiskt. Så att det är ett avsnitt som Akai är med på nu. Som kommer ut på fredag 15:30. Och sen kommer det nya avsnitt veckan efter. Där är bara jag och UFO då. Och det är där som vi ska börja spela in idag. Och det är natt. Vad tycker vi om det? Det tycker vi att det ser mörkt ut. Så att vi går och lägger oss. Så där. Trevligt, trevligt. Och pong. Så skönt när det knastrar från helden. Där går du och brinner. Tycker du är en bra grej. Varför har jag ett diamantsvärd men inga andra diamanttools? Det är lite där man undrar. Då ska vi se. Vart kan det finnas Dark Oak? Jag har liksom nio... Ja, där hade jag sånt. Jag har ju massa mat med mig. Jag var lite orolig där ett tag. Ja, vi har pilbåge också. Så, även om den är lite skadad. Så är det bra att ha. Åh, titta, pil.
Så. Hopp, vi börjar ta oss mot staden för att se om det finns dark oak där, om det är någon som har varit snäll och odlat. Jag har haft en sån här riktigt trött vecka. Jag går runt och är jättetrött. Jag vet inte om det är omställningen vintervår som påverkar mig eller någonting. Jag är så otroligt trött, eller om jag sover dåligt eller något. Så att det var ju så här, det har faktiskt tagit lite emot och spela in vissa saker så här, som man inte har lust med att spela, utan egentligen ska man bara spela där man har lust med, men jag har ju ändå ett schema som jag vill försöka hålla. Och det är sån här YouTube-grej. Vill man bli bra på YouTube, försök hålla ett schema så att varje onsdag en viss typ av video kommer ut. Kalle har sitt lilla kub. Hopp, är en tunnel igenom där? Säg att det är det. Nej, det vet man inte, men vi satsar på det. Chansar. Hallå? Ja, det var ju nästan igenom. Kom igen, Dark Oak, kom igen! Var är du, Dark Oak? Var är du? Var är Dark Oak? Var är Dark Oak? Tjalalala! Kan det vara staden ditåt? Jag hoppas. Eftersom det är bacon där. Jag lät som du sa bacon, menar inte bacon? Jo, det är jag faktiskt. Så, nej, men det känns som när det är precis i övergången mellan mörkret och ljusets årstider, så kroppen bara, nej, faktiskt shit, bestäm dig. Väder och vind och sol. Vissa dagar är det så här jätteskönt och soligt, och andra dagar bara, nej, men nu kör vi typ 50 miljarder minusgrader. Och det är så opepp. Upp, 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 hepp. Den här bron känner jag inte ens igen. Där har vi majstången i alla fall. Jag heter faktiskt midsommarstång. Ja, det man kan säga majstång också. Varför pratar du så konstigt just? Ja, därför jag gillar det ibland. Börjar du bli galen? Ja, kanske, eftersom jag sitter nästan hela dagen och pratar med mig själv. Det är väl inte så bra tecken. Nej, det är inte så bra tecken. Men vem vill vara normal liksom? Jo. Varför sa du Joar? Tror du hiphoppar eller? Nej, det bara slank ur mig. Tyst på dig rösten. Okej. Okay. Ficken, hur är det med din mentala hälsa egentligen? Du sitter och pratar med dig själv med en annan röst. Det låter väl inte så vettigt. Är det inte med oss tittare du ska tala? Jo, det är till er jag talar. Det är inte så att jag talar med er, utan det är ju en monolog och inte en dialog. Mu. Och det där är väl bara spruce liksom. Eller? Jag tror det är spruce. Ja. Det som är bra med skogsskövling i Minecraft är att om man gör bort sig så bara... Vi kan busa lite. Gud vad busigt. Är det någon som odlar Dark Oak här? Det är spruce överallt. Jag har väl redan raidat Figwip-lådorna på... saplings, om det har funnits. För vi har inte använt några Dark Oak. Jag får väl åka ännu längre bort då. Vad tossigt. Jättetossigt. Men Fredrik, du sa att du inte skulle tala med dig själv med den här konstiga rösten. Nej, det sa jag för sig. Men man kan väl ändra sig. Då ska vi se. Dark Oak, tack så mycket. En har vi då. Titta lite diamanter. Vi snor lite diamanter så vi får en pickaxe i alla fall. Och kanske ett enchanting table. Och kanske någonting mer. Så. Hopp, hopp. I said what? Och så massa guld och massa lapis. Men inga dark oak. Och mer lapis. Det är så störigt ostädat i de här kistorna. Och det är inte bara mitt fel, det är Whippets fel också. Så det är skönt att det inte bara mitt fel. Det där var vanliga också så här. Kolla, spruce och... Ibland är det lite svårt att se skillnad på spruce och dark oak tycker jag. Spruce. Nej. Jag missar 50 miljarder. Ja, men då tittarna ser bättre än vad jag gör många gånger. Ett avsnitt någon gång när jag sitter och talar med mig själv. Det kan bli väldigt, väldigt intressant.
ska vi se om... Hej, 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 hej. Får, får, får. Nej, får, får, lam. Och... Vi kan gå och kolla vid Instructions on Clear bygget och se om de har några Dark Oaks. De är ju lite längre bort. Hockeyplan. Så och så. Och om vi får i vägen så lovar jag att jag kommer hitta både dit och hem. Mycket björk fanns det. Det är väldigt tydligt det. Ja, det är väldigt tydligt det. Nej, men tyst på det nu. Okej. Är det verkligen 30 år? Ja. Sad but true. Men du beter dig inte som en vuxen. Nej, men vem gör det egentligen? Alla låtsas vara vuxna ofta. Jag lovar, era föräldrar har också såna här små egenheter för sig. Speciellt när man är själv. Då är man inte som alla andra. Och det tror jag ni också har faktiskt. Att ibland så står ni och sjunger i duschen eller vad det kan vara. Och inte helt normala i grimaser i spegeln eller vad det nu kan vara. Så att alla har... Oj. Alla har vi små egenheter. Där är det någon som håller på med ett ganska stort bygge i alla fall. Det är ju trevligt att det händer något. Så att vi tar oss till Instructions on Clear bygget. Och sen så får det vara bra för idag då. Så ni får jättegärna ta och lämna en kommentar. Och trycka tummen upp om ni gillar avsnittet. Sen om ni inte prenumererar så tycker jag att ni borde göra det. Och det här är Whippets fula broar. Alltså han, vi bygger olika sorters material. Det där är min Whippet röst. Tydligen. Heaven! Woohoo! Yes! Som sagt, tack så mycket för att ni har tittat. Nu ska jag hugga trä. Vi ses i nästa avsnitt. Hej hej!